Idag ska vi till fucking USA. Vi ska till Los Angeles. Skål för 4-6 år. Nej, jag glömde bort. God morgon på er. Ja, idag ska vi till fucking USA. Vi ska till Los Angeles. Vi har sovit på flyghotell på Arlanda i natt. Klockan är 45. Ja, 45, så inte så tidigt tänkte jag säga. Har man sovit någonting? Ja. Så ja, häng med oss till staterna eller Amerikat som den här generationen säger. Först ska vi checka in. Ut då. Checka ut för att checka in. Ja. Vad väger den då? 19,8. Sen när då? Nej, men det är den mellersta. Ja, det är mellan, snälla. Nu kommer vi till the real stuff. Den har gått upp i vikt. Hur? Det var ju 23 igår. Jag har inte packat om något. Man skulle kunna tro att det är jag som har slängt ner Jag något. hoppas som inte säger något. Ja, har du gjort det? Nej. Den får ju väga 23. Men den lilla väger nog mer än den ska. Ja, den är 8 kilo för den väger. Ja, grejen är att de här gemensamt får väga 8 kilo. Det är ungefär 8 var, skulle jag säga. Ja, det är ni som min. Men hur ofta väger de handbagage då? Aldrig. Exakt. Så vi kör på det. Cool. Ja, okej. Vi har ju fått den fina äran att få varsitt fint, snyggt sätt. Här ska vi visa, vänta. Från resväskor.se. Så jag har ett beige. Och Nino har ett grant. Jag kan säga att jag behövde verkligen ett nytt sätt, för jag liksom hade mina föräldrars gamla väska som var 20 år plus liksom. Så det känns skönt med nu ett reser nytt vi sätt. med stil, skulle jag vilja påstå. Så jag är skitnöjd, men så himla snygga. Och bra. Nice med matchy också. Matchy. Nu har vi liksom ett bra sätt att klara oss på. Så fett nice med inbyggda låsen. Det gillar jag. Ja, det är fett nice. Jag gillar färgerna. Ja. Och designen. Och så är de lätta att rulla för mig som Alltså min behöver förra mycket. väska, det var ju inte en sån med 4 hjul. Det var ju klassiskt 2 hjul som man får luta och dra. Så gammal var min Ja, förra. nej, det här har 4 hjul. Rekommenderar starkt. Resväskor.se. Kör. Finns massa färger. Den. Till D13. Och D13 är 12 minuter att gå till. Ja, då så. Vi är lugna puckar. Vad skönt att det gick bra med incheckningen här. Allting. Väskorna var ju lite tunga. Jag har väl, alltså den här, det var en kameraväska, full teknik, mycket batterier, vilket jag vet att de är känsliga över idag. Här är det drönare i lilla väskan. Och necessär, för numera får man ju ha med sig vätska från Arlanda i alla fall. Nu är vi igenom, låt oss sätta oss någonstans och äta något. Ja, först ska jag plocka upp en grej på taxfree. Typ en att den frukost. skulle missa det är ju ett mirakel. Ska du köpa en taxfree? Men vad tror du? Och du vet exakt vad jag ska ha också. Stjärnmix. Såklart. Ingen resa utan stjärnmix. Alltså, att du är tröttnar. Men det är just när jag reser, inte annars. Okej, ta den då. Det är ju en tradition med Arlandaölen innan man åker. Men vi ska båda om 45 min inte äta frukost. Så här är lite valet och kvalet alltså. Men man kan gå till ett ställe där du kan välja. Om du kan, där du både kan äta frukost och dricka öl om du vill. Ja, vi har ju det här eatery, men jag tror det är inte så mycket frukost där inne. Men vi behöver inte ta första bästa. Vi har varit i D13 då. Jag kommer vilja ha typ en sån och skinka och dela på en bulle. Vill du ha kardemumma eller kanel? väldigt. Det är en mycket stabil frukost. Vi har en ost och skinkfralla. Varsin. Jag har äppeljuice och vi delar på en bulle och du tar din öl. Jag fick som jag ville. Klockan är 6. på morgonen. Jajamän. Jag kommer ju smaka. Skål. Skål. Skål för 4-6 år idag. Nej, jag glömde bort. Nej, jag fick jättedåligt samvete. Mitt hjärta gick i 1000 bitar. Varför? Jag bryr mig inte. Jag har det i kalendern, jag vet ju. Men vi åker på våra 6 år. Ja, jag vet, jag har sagt det. Förlåt. Men vadå? Jag glömde bort våran dag. Men fan, jag är inte ens vakna ännu. Det räknas inte. Skål på våran dag. Förlåt. Skål.
Vi är framme! Vi är i LA. Vi är officiellt i USA. Jajamän. Och vi har fått våra väskor. Men och allt har gått vi bra. fastnade i sista kontrollen där. Vad kallar man det? Och ta kort. Vad och kallar sånt. man det? Det är Federal border Inspection. Ja, där fastnade vi lite. För jag berättade hur länge vi skulle vara här. Och han bara... Alltså, han bytte ton helt då. Ja. Och så bara, vad jobbar ni med? Ja, dansare. Ja. De reagerar starkt för att vi skulle vara här länge. Ni jobbar inte under den här perioden eller vad? Är ni lediga? Han bara, vad ska ni se på ställen? Vi bara, alla turistställen, Santa Monica och hela skiten. Dansklasser. Han bara, you're not gonna teach right? No. Vi tog oss igenom, nu ska vi hitta en taxi och ta oss till boende. Alltså verkligen, för vi har ju så många väskor också. Alla väskor är med. Det blev heavy markering på båda. Uff, vad är klockan egentligen? Klockan är 1 här. I Stockholm är den 22. Ja. Just nu. Så man är lite trött, men det går bra. Well, vi har en lite välkomst. Perfekt. Jag vill ha nattmat. Toalett. Lite ut här vill jag sitta och dricka kaffe. Här hörni. Här är min kaffehörna. Sovrum. Lite skrivbord. Garderober. Ja, men det är bra space med garderoben i alla fall. Jävligt mycket space här. Ja, men det ser väl ganska likt ut. Bilderna är jättelikt. Ja, det tycker jag. Jag tycker ändå det är typ exakt. Nice. Och så en liten välkomstpåse. Alltså jättesöt. Och vatten, precis det jag vill ha. Oreo! Nu när vi väl är framme. Jag vet inte vad jag ska göra nu. Det är så konstigt att vi är här. Vi satt i soffan båda två nu och bara... Vad ska vi göra nu då? Now what? Väntat liksom ett halvår på att göra det här. Och nu är vi äntligen här, då vet man inte hur man ska bete sig. Sen också, det är ju för att vi har varit vaken sen... Vi är dygnat. Det är 9 timmars eller 8 timmars tidsomställning. Vi är här nu, lokala tiden här är 3 på eftermiddagen. Så det är också därför man bara, ska man äta mat? Vi har ingen mat hemma, ska vi beställa mat? Ska vi åka och handla? Vi har ingen bilen, det måste vi fixa. Jag tycker att klockan är 3. Det är 3 här. Resten av dagen. Vi kommer typ somna 9. Det är målet att inte somna innan 9. Nej. Jag tycker vi typ tar ett snack nu på lite vatten och bara pillar telefonen lite bara. Och sen packar vi upp och gör hemmet redo. Och sen ikväll beställer vi mat och kollar TV typ. Det låter väldigt bra faktiskt. Och så att vi kommer igång, så att vi imorgon har ett komplett hem liksom. Ja, men det vore trevligt. Hade de svenskt kaffe här eller? Ja. Det står ju vanliga. Founded in Gävle, Sweden. Den är ju sjuk alltså. Det är bara att det ser inte ut som är vanlig hemma, men det står ju Sweden. Men Shoutout till Gävle. Men har de gjort det för våran skull tror du? Jag vet inte. Jag delar upp garderoben i DOS. Så här är min del. Byxor, tröjor, t-shirt. Finns inte så mycket lådor och sånt så att jag hängde upp allting. Julias del här. Hon hade hängt upp mycket mindre men tydligen hade hon vikt typ allt sitt. Lite förvaring där. Teknik. Skrivbord. Kylen. Full med nix. Nu börjar jag bli riktigt konstig känner jag. Vi måste beställa mat. Ont i huvudet, ont i magen. Jag är jättekonstig. Jag skulle gå in på Uber Eats för att kolla vad de har för käk här som vi kan beställa. Då har de något här i USA som heter Uber One där det är en prenumerationstjänst så man kan få mer gratis leveranser, man får rabatter på leveranser. Man kan känna något som heter Uber Cash som ger en bättre förare. Så det här är förmodligen något som ni kommer se i Sverige väldigt snart skulle jag gissa. LA, vad bjuds det på här då? Pizza, of course. Granville, Chick-fil-A, Fresh Brothers, Popeyes, Wings, just det är superpopulärt. Panda Express, där har man käkat. Kolla här, man kan hyra bil direkt i Uber-appen. Delivered to your door. Oh my god.
Alltså USA är så next level. Det här är alltså inne på Uber-appen här i LA. Kolla alla kategorier. Ja, just det. Store pickup. Om du har köpt någonting som du vill få hemlevererat från en butik kan du få det. Du kan få hjälp med returer. Alkohol. Vad innebär det? Jag kan få hem alkohol till dörren. Ja, det är ju helt sjukt. Så här går det till när man beställer mat i USA. Allting är gigantiskt. Ja. Det är ju familjepizza. Första måltiden i USA blir en pepperoni-pizza och den är double cut. Det är alltså massa cuts. Såsen är jag väldigt nyfiken på. Och så har du ranch. Homemade. B är ju bättre, men sure. Ja, det var OK. Vad säger jag? Pizzan i sig då? Var ganska stark. Pepperoni just. Kanske, men den var god. Den var lite knaprig. God morgon. Det är första dagen i LA. Klockan är 8:15 och jag vaknade typ klockan 12, klockan 2 och klockan 4. Sen har jag legat och lyssnat på poddar, sen klockan 4 Nino somnade om. Och vi har ju ingen mat hemma, vi har ju inte kommit igång här som vi kom igår. Men jag tänker en kopp kaffe på det. För det har vi i alla fall. Sen är vi skithungriga, vi kanske måste slänga in oss en pizzaslice sen igår. Men sen tänkte vi faktiskt gå bortåt några kvarter. För där ska det finnas någon frukost eller lite olika kaféer och sånt. Och man kan handla lite och så. Så vi tänkte börja dagen med att gå och äta frukost. Och sen hem och... vi får se. Jag har inte riktigt pratat ihop mig med Nino än, men vi får se. Men först en kopp kaffe. Jag vet inte om Nino visade igår, men våran kyl är ju inte så fylld där, om man säger så. Det är en klassisk, riktigt så här LA-kyl. Det är en stor pizza, det vi åt igår. Och sen här lite det som fanns i kylen när vi kom hit. Här är ju alla våra Nix, vi åker ju inte till LA utan Nix. Och sen har jag min lilla beauty, som jag kallar det, beauty-hylla här med lite pads, sheet mask, yada. Ett måste hörni. Det ska också sägas att den här mjölken, half and half, den går liksom ut, det här är så typiskt USA, ska vi få med det här, den går alltså ut i mars, 3 mars, det är en mjölk. ja, absolut, fixar väl vi. Jag skjuter pizza och kaffe alltså. Vi båda är fett hungriga, vi vaknade liksom mitt i natten och var ashungriga. Jag var så nära 4:30 i morse och gå upp och käka det. Jag bara, nej, jag kan inte med och gå upp och ta en pizzaslice i kylen. Jag kan ju inte bli sån amerikan över en natt. Så ja, Nino är inte klar än. Vi ska gå och äta frukost, men jag börjar med en liten slice. Vi har tagit oss ut ur vår lilla hus och vi ska leta efter ett ställe att käka frukost på. Men vi kommer inte så långt för Nino ska hålla på med sin nya drönare som han har köpt. Som ni hör bakom mig. Jättediskret och går ut med en drönare 2 meter över sig här i LA. Hallå liksom. Tja. Har en kamera i handen, telefonen är här och en drönare som flyger över mig, inte alls stelt. Gå ut och gå med hunden, men Nina är ute och går med sin drönare. Man är inte så bra på det heller för det funkar liksom inte så här. Jag vet inte hur svårt det är. Jag är ny på det här. Drönaren, vart är han då? Är han efter oss nu? Där. Alltså liksom jag vet inte om ni ser det här. Jo där. Det är jättestelt. Jättestelt Nino. Kan inte gå på gatan i LA med en drönare efter oss. Det är klart vi kan. Skitstelt. Här är någon som glömde ta ner Halloween. Nej, det är en taktik, fattar du väl? Aha, jag tänkte så liksom. Ja, först är det Halloween. Och så behöver man inte dekorera om utan man har bara på en luva på sina Halloween-dekorationer. Ja. Alltså, ja, why not? Så superamerikanskt som de hade också. Man har en flagga med det laget man hejar på utanför. Liksom, men också vad de röstar på har jag sett. Ja, det är populärt. Ja. Här är man utåt på sina åsikter. Ja, herregud, här döljer man ingenting. Nu är det en butik som heter Halloween Town. Det är liksom, Halloween är så extremt stort här i USA. Det är liksom januari, precis vart jul. En hel butik med bara liksom Halloween-grejer. Nu har jag bokat en bil via Uber hos
Hedge. Nej men det är så konstigt. För det var bästa priset när jag jämförde online. Det är så konstigt. Och vi åkte precis med en Uber-chaufför hit. För man kunde Uber vara connectad då när man bokar via appen. Så att när man bokar bilen så bokar man automatiskt en Uber som hämtar den. Vi tjötar lite. Vi tjötar jättemycket och vi sa Sweden 100 gånger. Ja, vi sa att vi kom hit igår då och jetlag och allting. Och han hade tydligen en tjej som var från Frankrike så han visste hur det var med jetlagen och så. Och sen när vi snackade om typ skidåkning och så grejer. Då han bara, oh yeah, so in Switzerland, bla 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 bla. Han sa det typ 5 gånger bara, nej, ja, Sweden. Och vi sa verkligen såhär, yes in Sweden, and yes in Sweden. Han bara, yes, Switzerland. Nej. De fattar inte att det är 2 olika ställen alltså. Det är samma för dem. Nej, han tror att det är samma, att vi bara typ säger något annat. Låt oss gå och hämta bilen. Ja, vi hade ju lite otur, eller... Det kan man säga. Vi hyrde ju en bil via Uber. Vi bokade en bil via Uber och så åkte vi till Hedge och skulle hämta den. Men då hade de inte bilen inne då, så vi får komma imorgon istället. Men vi har inte tid att vänta till imorgon, vi vill ha en bil idag. Så nu är vi tillbaka på Midway Car Rental där vi hyrde bil förra året. Ja. Det här är ditt place to go, du är här varje gång. Här har vi inte reserverat någon, så nu går vi in och freestylar och ser om de har någon att plocka upp idag. Hoppas få ett bra pris också. Alltså håll tummarna nu alltså. Ja, det gick inte jättebra, de hade ingen bil. Vi kan få en bil imorgon och de vill erbjuda oss större bilar, såna här stora SUVar liksom för andra priser, men det är fortfarande mycket dyrare än vad vi hade tänkt oss. Så nej, problemet då blir ju att typ hela dagen idag går bort. Att det här är vårt 3:e Uberresa liksom för ingenting. Och vi har tänkt åka och handla och fixa massa saker idag, det kan vi inte. Och imorgon hinner vi inte för Nina har dansklass, så det blir lite tight. Så vi liksom förlorar lite en hel dag, så vi får åka hem och jobba såklart. Vad LA du såg ut när du gick med den sådär. Ja, LA. Let's switch roles. Jo, men nej. Här. Jag skulle varit med cinnamon. Här är de vi tycker om. Då? Raisin and cinnamon. De här är våra favoriter. Bagels med russin och kanel. Jag vill ha gröt, så jag vill alltså ha, vad heter det? Oatmeal. Vill du ha steel cut eller vill du ha... Steel cuts? Nej. Vill du ha old fashioned? Här har ni amerikanska flingor. Frågan vilka vi ska ha då, om man ska ta något hyfsat schysst. Frosted flakes, alltså... Men vad heter de på svenska? Frosties. Frosties, okej. Strawberry milkshake. Men vad ska du smaka det? Det kan du inte göra. Och så blir det mjölken liksom det. Är det här ni menar när ni syftar på kex? Kex. De har fattat det. Kex. I got it. Du som har mjölk i kaffet då, vad ska du ha för mjölk? Det finns 100 olika mjölkar här. Oatly, är inte den svensk? Ja, det är gott. De här, alltså himlen. Men vi ska också säga nu att det är på en jätteliten så här, typ närbutik. För att vi inte har bil idag. Men så, det är ändå bra utbud. Du kommer garva ihjäl det åt där. Okay. De har Swedish meatballs. Swedish meatballs. Tror inte det. Meatballs freshly made fettuccine with parsley in sour cream sauce. Nästan så att jag måste köpa den för att äta den ikväll. Det är inte riktigt så vi gör det hemma, va? Nej. Här är Oreo popcorn. Nej men gud, det känns inte... Snacka om att ta det till next level. Ja, men det är typiskt också USA. Vad har vi inte? Oreo popcorn. Jag tar en cheddar sour cream. Minipåse. Classic. Ja, det får räcka för idag. Okej, vi har köpt... Vi har köpt lite chips, grekisk yoghurt, vanilj, avokado, bagels, 2 stycken Swedish meatballs frysmat som inte är free Swedish meatballs. Cola Zero till mig, Philadelphia, churros, nej, säger jag, Cheerios, vattenmelonslemonad, riskakor till mig, havregryn. Det blev dagens lilla handling eftersom vi inte har bil. Så vi handlar på Ralphs. En annan? Vi avslutar dagen stabilt med en Swedish meatballs där vi snackar om i affären. Det roliga är att vi håller på att dö samtidigt. Klockan är 27 och vi håller på jetlagen är liksom... den tar oss. Så lite middag och försöka hålla oss vakna lite stund till och sen får det nog räcka för idag. Ja, ge mig en ärlig review där på Swedish meatballs spaghetti. Det smakar faktiskt bättre än jag trodde, men... Det luktar gott. Det är ju inte Swedish meatballs. Nej.
Alltså varken köttbullarna, pastan eller såsen. Men det var helt okej. Ja. Ändå helt okej. Faktiskt. Men det är pastan smakar ovanligt bra. Sjukt. Fair enough. Hörrni, jag tror det är dags att avsluta videon här någonstans, annars kommer det bli väldigt, väldigt lång. Men tack så mycket för att ni har kikat på den här videon och glöm inte att prenumerera för att se nästa video, för då händer lite annat spännande grejer. Då ska vi gå och handla, vilket vi ska göra nu. Ja, mycket mer såklart. Men det får ni se i nästa avsnitt, så stay tuned.